Då kör vi igång allihopa. God morgon och hjärtligt välkomna till det här frukostseminariet där vi har Claes Olsson som gäst. Claes klev på som ordförande för regeringens produktivitetskommission i våras efter att den tidigare ordföranden Hans Lindblad påbörjade nytt jobb. Och Claes är till vardags generaldirektör på Ekonomistyrningsverket och tidigare bland annat varit chef på ekonomisk avdelning på Finansdepartementet och analyschef på Arbetsförmedlingen och Kommunförbundet också. Välkommen Claes. Tack, tack. Förutsättningen idag är att vi har en timme till vårt förfogande. Därefter ska Claes vidare till civilministern och det går ju inte att säga stopp till det. Timmen inleder vi med att Claes presenterar lite grann kring kommissionens arbete i 10 minuter och sen blir det en frågestund. Frågor från er och frågor från mig, men frågorna ska vara korta och skarpa. Med det sagt, Claes, ordet är ditt. Tack så hemskt mycket. Jättetrevligt att vara här. Vi kom som sagt överens nu om att jag gör en rätt kort inledning. Ja. För att det är ju av ganska naturliga skäl så att jag kan inte berätta någonting om vad vi kommer komma fram till. Och jag tänker att jag ska heller inte tynga er med att berätta om vad kommissionen kom fram till under den första halvan av arbetet. För det tror jag ni har haft tillfälle att lyssna på. Så att det blir liksom en liten påfart här bara för att sen inleda en diskussion egentligen. Och då tänkte jag att den påfarten får börja med att ändå påminna om vilka som är verksamma i det här arbetet. Det är ju inte bara jag då, utan vi har ju en kommission och den kommissionen stakar ju tillsammans ut färdriktningen för det här arbetet. Och ni ser ledamöterna här, det är en blandning av statstjänstemän, akademiker framförallt. Och sen har vi också ett eminent och välbemannat sekretariat med Christian Sett i ledningen som sitter här. Som är up and running och det är också otroligt skönt när man kommer in som utredare. Jag har haft ett utredare förut där man har ägnat en tredjedel av startsträckan åt att rekrytera sekretariatet. Och då börjar man känna lite så här pulsökning. Det betyder ju inte att pulsen är lätt och låg i det här i och för sig, för det är ett väldigt brett uppdrag. Och förstås otroligt spännande. Och så har vi också några experter från Finansdepartementet som är adjungerade till kommissionen, tre stycken. Vars namn inte finns på den här tidplanen. Ser ni där, vi har lämnat ett delbetänkande, eller kommissionen har lämnat ett delbetänkande, jag var inte med på det. Och vi ska lämna ett slutbetänkande om ett knappt år och i praktiken behöver vi vara klara för nästa sommar. Ja. Vad var det då som togs upp i delbetänkandet? Det kan jag i alla fall påminna om, tänker jag. Det var ju de här områdena och det var väl ett antal områden där kommissionen bedömde att här fanns det liksom ganska mycket att säga och göra och som man kunde diska av tidigt. Jag ska inte gå igenom någonting egentligen av det som är sagt eller föreslaget här. Om det finns några frågor på det så ska jag efter bästa förmåga försöka svara på det. Annars finns ju Christian med oss här också som kan hjälpa till med det. Däremot tänkte jag väl säga några ord om mina liksom föreställningar eller vad man ska säga kring det här ämnet då, som är det bästa jag kan erbjuda i form av någon slags, ja, att kittla er lite för att förstå vad det här kan leda någonstans. Och för det första ska jag säga att jag hoppar på ett tåg som rullar och det är liksom inte min avsikt att det här tåget ska byta färdriktning helt och hållet. Jag har läst delbetänkandet och jag tycker att nästan allting som står där är väldigt klokt och att man också har liksom format en vettig analysram för fortsatt arbete. Så vi kommer inte att göra halt och börja om. Så. Däremot ska jag se om jag kan antingen komma ihåg eller dechiffrera vad jag själv har skrivit. Man vägrar acceptera att man blir gammal så jag glömmer alltid läsglasögonen. Jag ska ut och prata. Det är någon slags förnekelseprocess, tänker jag. Så. Vilket slutar med att jag antingen får hålla pappret väldigt långt från ögonen eller fabulera. Vi ska se vilket som funkar bäst idag. Jo, men så här va. Jag i alla fall, det här blir lite från en höfsa, men det är några grejer som jag tycker som jag i alla fall har med mig som föreställningar in i det här. Och den ena gäller ju liksom problemet med produktivitetsnedväxlingen som ju ändå tror jag är en av regeringens ingångsvärden i det här arbetet. Vi satt ju i en liknande situation för många år sedan då
Claes Eklund som sitter här ledde en kommission efter en längre period och ganska svag produktivitetsutveckling. Så kände det sen, tog det sen tog det sig rejält. Jag känner trycket. Den här gången är det dock en skillnad, tänker jag. För att det här är ju ett globalt fenomen. Och jag har tagit del av en del av den forskning som försöker reda ut orsakerna. Min uppfattning är att det finns flera trovärdiga hypoteser, men ingen säker förklaring. Och det betyder också för mig att vi sitter inte idag på samma sätt som när den förra produktivitetskommissionen tillsattes med ett uppenbart specifikt svenskt problem. Det betyder inte att det inte finns svenska problem, men det är inte liksom den här skruven som saknas eller inte råkar vara åtdragen just i Sverige som vi behöver fixa till. Utan den nedväxlingen är del av något större och internationellt. Men vi vill fortfarande förstås höja vår produktivitetsutveckling om vi kan och behöver då leta efter åtgärder för det. Men det betyder förmodligen att det blir inte en stor förklaring, utan det blir en lite större mängd mindre förklaringar och förslag som kommer att läggas upp här på bordet. Det blir med någons ord, det blir inte en hedgehog-förklaring, utan det blir en fox. Har ni läst Philip Tetlock så vet ni vad jag refererar till. Ja, den andra utgångspunkten också som kontrasterar mot den tid som var på 90-talet eller egentligen 80-talet är att Sverige idag är ett helt annat land. Skulle jag säga. En stor del av de saker som gjorde att vi avvek från både Västeuropa och ännu mer från de anglosaxiska USA och resten av den anglosaxiska världen är ju förändrade idag. Vi är mycket mer av ett normalt OECD-land skulle jag säga. Vi såg ju då på som någon slags blandekonomi som vi kallade det för mellan socialism och marknadsekonomi. Och det skulle jag vilja säga att det är ju alla länder i västvärlden i någon mening. Men vi tyckte väl att vi var lite mer och vi var ju nog också lite mer annorlunda än vad vi är idag. Idag är vi ganska genomsnittligt land. Och det betyder också att vi har ganska genomsnittliga problem, skulle jag säga. Så vi har ganska... Vi kan titta runt omkring oss och se lösningarna, men vi kan heller inte uppenbart hitta lösningar genom att se hur vi radikalt avviker från andra länder. Å andra sidan då, så har ju nya problem som delvis är globala och delvis är nationella dykt upp på radarn väldigt tydligt, som inte alls fanns på samma sätt när Claes Eklund utredde det här. 80-talets slut var det väl. Ett är ju den här kraftigt växande kriminaliteten som vi har, som jag tror kommer och vi kommer att behöva adressera. Eller jag är säker på att vi kommer att behöva adressera. Hur vi kommer att värdera det vet jag inte. Men för mig är det ett ganska uppenbart hot mot den ekonomiska utvecklingen i Sverige, förutom att det är ett hot mot liv och hälsa och trygghet. Så. Det andra är klimatfrågan förstås, som då ändå hade börjat tangera debattmässigt även för 30 år sedan, men som ju nu har en helt annan dignitet som vi också behöver adressera. Den sista punkten som är mer så här allmänt ingångsvärde som jag använder mig av oavsett vilket problem jag ska lösa, och inte minst kanske som chef när man kommer in i en organisation så här och tittar sig runt och funderar på vad ska jag bidra med. Det är ju det amerikanska uttrycket if it ain't broke don't fix it. Jag vet inte vad det heter på svenska. Om det inte är trasigt så börjar jag inte mickla med det. Därför att förändring har alltid sin egen kostnad. Sen kan det vara svårt ibland att veta om det är broke eller inte. Trasigt, för att ibland syns ju inte symptomen så tydligt på att det håller på att gå åt helvete. Om man får uttrycka det drastiskt, man kanske inte får svära när det är inspelat. Men det finns ju en väldigt talande liknelse eller på så här, som säger något om det farliga att dra allt för långtgående slutsatser av historien. Det är ett tankeexperiment om man tänker sig en slaktkyckling som kommer att avlivas efter ganska exakt ett visst antal veckor som jag inte känner till. Säg 8, 12. För varje dag den lever så ter sig ju livet allt mer tryggt och säkert. Men i praktiken så närmar man sig katastrofen eller slutpunkten med 100% i säkerhet. Så att empiri, historisk empiri, funkar inte så bra.
i det fallet. Det är lite drastiskt, men ibland är det ju sådana frågor man behöver ställa sig. Så att säga. Det ser ut att gå väldigt bra, men är vi trots allt på väg mot en kant. Så, nu skulle jag ju inte prata så länge, vad vi sagt. Fortsätt om du har... Nej, men jag ska bara säga en sak till, nämligen att, eller jag ska bara lägga upp den här för att tala om vad det är vi då inte har täckt in, och det är ju faktiskt merparten av frågorna. Det här är de som direktivet pekar ut som sådana som vi ska ta upp. Och jag, sen har vi dessutom identifierat ett antal egna tänkbara frågeområden, och det här behöver inte nödvändigtvis vara kapitel i en i ett slutbetänkande, men det är områden som vi i alla fall behöver beröra, och när vi berör dem så berör vi dem med så att säga en liten stegvis analysmall som jag inte har skrivit upp här, men den är ungefär så här att ett, hur stor betydelse har det här frågeområdet för produktiviteten? Hur skulle det se ut i en idealbild? Och då blir det väl ofta en teoretisk idealbild, så att säga, baserad på den vetenskapliga litteratur som finns, framförallt från ekonomiområden. Tre, hur ser det ut i Sverige idag jämfört med den här idealbilden? Alltså, det blir en slags problembeskrivning då. Och sen utifrån det inriktning på policy, och sen kanske nästa steg konkreta åtgärder. Och ibland kanske vi stannar vid liksom inriktning. Men det här är ett bra analysschema som också kan leda fram till att vi ibland ser att det här området är av någon anledning kanske möjligt att liksom parkera. Till exempel därför att vi är nära målbilden, eller för att läget i Sverige är bra redan, eller för att vi inte har verktygen för att göra någonting åt det. Så i olika led av det här liksom tänkandet så kan ju en fråga tonas ner. Och ja... Förhoppningsvis med det här då så ska vi ändå kunna bocka av alla de där områdena tillsammans med ett antal områden som vi själva har satt upp och tycker är viktiga. Men exakt vilken tyngd de här kommer att få var och en av dem, det vet inte vi då. Utan det blir ju lite så här del av analysen. Med det sagt så tänkte jag faktiskt stanna och Tack för det, låta Claes. Frågorna hagla. Ja, absolut. Tack för det. Det var en bra inflygning. Jag tänkte först ställa några frågor själv och sen öppna upp för er som sitter här. Den första frågan är, ni har också beställt och tagit fram ett antal underlagsrapporter. Har ni beställt några nya? Har ni beställt alla som ni vill beställa? Liksom, eller kommer det mer där? Jag vet inte vad jag ska svara på det. Vi har väl beställt 90% av dem vi vill, 95 kanske. Vi har en möjligen något utrymme att beställa dem. Det är ju en tidsaspekt och det är ju en ekonomisk aspekt på det här. Så att säga, som styr. Vi kommer inte ha nytta av en rapport som kommer en vecka innan vi ska finalisera texterna. Så att säga. Så jag tror att tiden håller på att rinna ut i alla fall. Det blir nog max något mer. Men det ligger ett antal i pipen som inte har kommit. Men det antar jag att du... Ja. Men vilka tycker du... publiken här ska veta att ni har på gång som kan vara relevanta för det fackliga. Ja, det var en bra fråga. Kan du hjälpa mig, Christian? Ja, vi ska se. Alltså, vi har en administrativ börda i offentlig sektor. Andersson Ivar från Västerberg. Som kvasimarknader. Gustav Kastberg, Eksberg. Vi har en om digitalisering i offentlig sektor. Anders Ekholm. Och så är det en av forskning, Carl Wennberg, Anders Brunström. Det är entreprenörskap. Emma Lappi och Pontus Braunhjelm. Okay. Kanske någon till då. Men ingen liksom, inget på arbetsmarknaden till exempel. Industripolitik? Ja, det har vi också. Ja. Där skriver Lars Persson en teoretisk genomgång och ett gäng i Lund. Fredrik N. G. Andersson och Lars J. Nilsson. Till som också skriver det. Okay. Ja, men bra, tack. När du säger, Claes, att kompetensförsörjning och arbetsmarknad är frågor som ni kommer ta upp. Mm. Samtidigt så har ni ju, arbetsmarknaden finns ju med på många andra sätt under andra punkter. Hur tänker ni kring vad som är så att säga fokus för det som står under arbetsmarknadspunkterna framöver? Ja, det första är ju att börja med liksom, vad är vårt uppdrag, och det är produktiviteten och inte sysselsättningen.
Och ganska mycket av det som görs på det arbetsmarknadspolitiska området både syftar ju till att debatteras också utifrån det perspektivet. Hur bidrar det här till att öka sysselsättningen? Jag tänker att det är inte den ingången vi kommer att ha, utan vi kommer att ha produktivitetsingången. I vilken mån bidrar eller försvårar det här regelverket för produktivitetens tillväxt i Sverige? Sen är det klart att det ena hänger ihop med det andra, så att det blir inte så här jätteuppenbart. Men jag vågar inte svara på exakt vad vi kommer att ta upp där heller, utan det blir en rätt bred ingång. Men det är inte så mycket fokus på arbetsmarknadspolitikens liksom AF-verktygslåda, om du förstår vad jag menar. Det här lönebidrag, särskilt anställningsstöd och det paketet. För det har ju liksom uppenbarligen syftat att få in marginalgrupper på arbetsmarknaden. Utan det blir väl mer vidareutbildning, arbetsmarknadens spelregler, tänker jag. Ja, det kan vi behöva titta på. Har ju redan beställt som bilaga. Mm. Så tänker jag lite så här löst på det här. Ja. Och jag noterar också att ni lyfter fram klimatfrågan lite tydligare här. Den måste adresseras, som ni säger. Samma sak där. Blir det ett raster då som ni lägger över alla frågor? Eller hur angriper ni den, har ni tänkt er? Ja, jag vet faktiskt inte. Men det är ju en fråga som svävar liksom över allting här på ett plan. Samtidigt är det ju så att åtgärdsmässigt är det ju liksom meningslöst att hålla på och skriva många sidor om det här, för att ingenting av det vi gör kan ju lösa problemet i Sverige. Det är ju någon annanstans. Det är ju Kina, Indien, USA och så vidare. Så att jag tänker att vi ska inte ägna för mycket tid åt, utan jag tror att det blir mer liksom på ett analys, som en analysingång, så att det här hänger över oss och kommer förstås att påverka förutsättningarna för en positiv produktivitetsutveckling framöver. Men inte, jag tror inte vi kommer att göra till ett jättestort nummer, nej. Okay. Jättebra. Jag tänker inte göra dig ansvarig för det som står i delbetänkandet. Ja, du kan testa. Men jag tänker ändå säga några saker om det. På sidan 22 så säger ni att skattehöjningar påverkar produktivitet och välfärd negativt. På sidan 107 säger ni att det i regel uppstår en negativ tillväxteffekt genom skatteuttag. Och på sidan 387 så säger ni att snedvridande och produktivitetshämmande omfördelning via skatter och transfereringar. Jag förstår vart det här lutar. Ja. Berätta hur ni tänker här. Nej, men det kan jag göra, absolut. Jag hade ju anledning att fördjupa mig i den här frågan i ett annat sammanhang. Inte själv, men med hjälp av andra eminenta personer. Jag satt med Jämlikhetskommissionen nämligen för några år sedan. Ja. Och då gjorde vi ett rejält tag i den här frågan. Hur ser, alltså den underliggande grundläggande frågan, hur ser sambandet mellan ekonomisk tillväxt och inkomstfördelning ut? Ja. Och vi slutade väl ungefär som två utmattade boxare i klinsk här, tycker jag. Så här, ja, det finns en del litteratur som säger det ena och det finns en del litteratur som säger det andra. Och så började vi diskutera vilka studier som var bäst. Mm. Ja, den här är mer värd än den här. Mm. Och då blir det så här metastudieresonemang. Och sen ställde man metastudie mot metastudie. Vilken metastudie är bäst? Ja. Och till slut så skickade någon ett mejl till Torsten Persson. Fick han avgöra? Så svarade han, är ni dumma i huvudet? Det här fattar ni väl själva att det finns inte ett enkelt svar på den här frågan. Så, här. Så, det är min ingång. Tack. Jättebra. För det gäller också att tänka partsfrågorna mer arbetsmarknadsrelaterade och institutionerna på arbetsmarknaden. För då säger ni också på sidan 110 att en rigid arbetsmarknad med centralt styrda löner för alla yrken kan hämma företagens utveckling. Kan man inte tänka tvärtom? Att ett centralt lönemärke höjer teknologinivån plus att det begränsar arbetsgivarnas lönesättarmakt som då skulle höja produktiviteten. Och lite ren Meidner tänk. Ren Meidner är ena och lönesätta makt är andra så. Mm. Jo, det kan man säkert göra. Jag har inte heller i den här frågan någon definitiv uppgift. Nej. Eller uppfattning. Uppfattning, ja. Jag har inte heller någon uppgift i sig. Nej. Utom att utreda den. Ja, utan det får väl, vi får bottna så gott vi kan i den vetenskapliga litteraturen. Sen är ju samhällsekonomisk forskning tyvärr behäftad med det problemet att det går ju nästan att komma fram till vad tusan som helst om man anstränger sig tillräckligt hårt. Liksom. Nej, men precis. Och det är det som jag är ute efter lite grann. Liksom ödmjukheten inför att det finns olika sanningar där ute. Ja, absolut. Nej, men jag är ödmjuk inför alla utom mig själv. Ja. Så någonstans måste jag ju sätta ner foten. Absolut. Vi tillsammans sätta ner foten. Men det kommer att bli
kommer att bli baserat på osäkra underlag i de allra flesta frågor, skulle jag säga. Så är det. Och det gäller även den här. Men jag har ingen förutfattad mening om att arbetsmarknadens institutioner, alltså arbetsrätten, partsförhållandena i Sverige, utgör något av våra grundläggande problem. Så idag. Okej. Ja, men bra. Jag tänkte lyfta upp frågorna till er. Vi har ett antal frågor som ni tog upp i delbetänkandet och några som ni gjorde lite grann och ska ta med er, och sen har ni några som ni inte tog alls och sen ska ta. Så det är lite en blandad kompott här, men jag tänkte om vi börjar med utbildningspolitiken som då delvis har gjorts tid i delbetänkandet men också ska utvecklas. Är det någon som har någon fråga kring det och medskick kring utbildning? Varsågod. Vem är du? Johan Ernestam. Sen en vecka tillbaka analyschef på Folkbildningsrådet. Jag stinnar här på utredning på Sveriges lärare. Har läst framförallt utbildningsdelen. Så först så slog mig en sak när jag läste den. Det är väldigt mycket rektorat. Och en hel del av förslagen kanske mer känns som någon i kommissionens favoritidé snarare än någonting som jag tar på utbildningsrådet. För att ta på snygga exempel. Liksom, förändrat skolval. Jättebra idé. Men hur det skulle ha någon som har större effekt på produktiviteten framåt är rätt svårt att se. Alltså, så min ena fråga är ju då egentligen, alltså, hur viktigt kommer så att säga, målet att det här ska vara förslag som ökar produktiviteten då, i sluttänkandet? För det har inte varit helt och hållet styrande i delbetänkandet. Det var min ena reflektion. Och den andra reflektionen hänger ihop med vad jag kommer ifrån här och nu. Och det är liksom, hur ser du på överhuvudtaget den här liksom, folkbildningen, den delen, folkhögskolorna framförallt som kan omfatta en del av utbildningen. Det är utbildning för de som är verkligen långt från arbetsmarknaden. Alltså, långt från utbildningen för folk äter det kraftigt i samhället. Ja, det var en fråga. Yes. Ja, när det gäller den första frågan så tror jag att vi ska försöka vara så stringenta som vi kan, Christian. Men det kommer nog att bli någons favoritförslag i något läge som kommer att komma in. Jag har själv några käpphästar som jag bär med mig in i det här som jag tänker försöka trycka in någonstans på ett lämpligt ställe. Och hoppas att de har någon koppling till produktiviteten. Det är ju ett privilegium med den här utredningen att man kan nästan tolka in vad som helst i det här. Både på analys och förslagsdelarna så att säga. När det gäller en andra fråga så ska jag säga att jag tycker ju att folkbildningen i Sverige är en trevlig institution. Så, men jag har ju egentligen ingen som helst uppfattning i vilken mån den bidrar till produktiviteten i det här landet. Och jag vet heller inte om det finns någon forskning kring det. Men gör det så skulle vi ju gärna ta del av den. Så jag ser det väl kanske inte omedelbart som lösning på något problem, men heller inte som en del av det, om man får uttrycka det så. Claes, hade du en uppföljning på utbildning? Ja, en större och antagligen omöjlig fråga att svara på. Men hur fräcka vågar ni vara när det gäller utbildning? Alltså ett mantra är ju normalt att mer utbildning ger mer produktivitet. Mm. Och det vet vi nu att så är det inte. Alltså om jag hårdrar. När vi gick från folkskola till realskola och sen realskola till gymnasium, då är det väldiga produktivitetslyft när väldigt många lär sig läsa och skriva bättre, så att säga. Men den högre utbildningen idag funkar i väldigt hög grad som ett filter för framtida jobb och ett väldigt, väldigt dyrt filter. Och vi vet att väldigt många läser utbildningar som de faktiskt inte har någon större glädje av i arbetslivet. Mer utbildning är knappast lösningen, utan bättre, mer målinriktad utbildning och då i kombination med det här lära för livet och så vidare. Hur, alltså, vågar ni dissa hela högskolesektorn, föreslå en stor omställningsförsäkring för att lära för livet och så vidare? Vågar ta strid med alla professorerna? Oj. Alltså, vi får väl se så här. Jag är ju nog inne på din linje. Så jag läste Michael Spence artikel om högre utbildning som sorteringsmekanism för 30 år sedan. Jag kände att det här var en av de mest liksom, briljanta idéer eller insikter som jag fått i min akademiska karriär också. Jag tänker varje gång jag får ett utbildningsförslag att vad syftar det här till egentligen? Eller vad kommer det att leda till? Kommer det att leda till att vi lägger in ännu mer resurser på att ställa oss ännu högre upp på tå? Så. Man kan ju alltid föreslå att staten till exempel som är högre uppdragsgivare inte ska ha så mycket krav på akademiska examina till en massa yrken där det inte behövs. Nej. Och så vidare. Mm. Men det finns ju många små förslag, men jag skulle vilja se er våga ta ett mycket större kritiskt grepp
på hela den här gruppen. Tack för det tipset. Medskicket är taget. Jag förstår vad du menar, Kenten och Sarum. Jag vet inte hur långt vi ska gå. Ja, alltså jag vågar inte vara lika tvärsäker som du verkar vara, man säger så. Men absolut, det är ett perspektiv som man hela tiden måste ta med sig och kritiskt granska utbildningen utifrån, tänker jag. Det finns nog mycket man kan göra av mer utbildning som också som är bra, men det måste vara rätt utbildning då. Och styrd av de behov som samhället har och inte individen, och inte syfta till att jag ska komma före i nästa kö liksom. Så. Utbildningsfråga där bak. Ja, men vem är du? Sebastian Lagunas Rosén, samhällspolitisk chef på Sveriges förenade studentkårer. Och jag har ett annat perspektiv jämfört med förra frågan. Ja, bra, då får vi. Jag tänker, SURF, alltså facket Sveriges universitetslärare och forskare, släppte en rapport förra veckan där de räknar på att ersättningsbeloppen per student har ökat med, eller förlåt, minskat med, de har inte siffran i huvudet, men ungefär en tredjedel sedan mitten på 90-talet, om inte lite mer. Och vi tror ju att det här har liksom haft negativa konsekvenser också för utbildningskvaliteten som studenterna möter. Vi har till exempel, svenska studenter har näst lägst lärarledd tid i Europa, troligtvis på grund av den ekonomiska situationen på lärosätena. Så jag tänkte, kan du resonera någonting kring liksom den potentiella produktivitetsvinsten av att återställa finansieringen så att den motsvarar ungefär så som den såg ut för 20-30 år sedan? Jag vet inte vad du skulle ge, men det är ju i linje med ditt resonemang, Claes, egentligen. Bättre, mindre och skarpare än mycket och brett. Och jag uppfattar nog, Christian, som att kommissionen redan var inne på de här resonemangen egentligen i delbetänkandet. Att man ville höja de här, vad de nu heter, såpar och håpar, eller åtminstone den ena av dem. Men också att tydligare koppla det till arbetsmarknadsutfall för de utbildningar som man går. Så att det finns en incitament att satsa på det som ger bäst chans att bidra till produktiviteten och sysselsättningen när man kommer ut. Huruvida vi ska gå längre eller inte, det får vi väl prata vidare om i kommissionen. Där är ju foten så att säga nedsatt lite grann en gång, tänker jag. Så att jag kommer väl ha svårare att få med mig de andra på att börja om. Men i grunden så delar jag din uppfattning att vi har tunnat ut resurserna till högskolan för mycket. Det har varit för mycket fokus på att få in många. Och det har lett till att det har blivit för lite resurser per elev, tror jag. Mm. Sen är det väl ändå så att utbildningssystemet också borde kunna genomgå någon slags produktivitetsutveckling, tänker jag. Det finns särskilt en högre utbildning nu till följd av pandemi med mera. Och förekomsten av diverse excellent utbildningsmaterial som man kan komma åt via YouTube, till exempel. Så att jag vet inte hur mycket de olika sakerna väger i vågskålen. Nej, men på ett sätt borde det ha gått att göra saker och ting lite billigare. Men när vi kom in i det här utan den teknologiska utvecklingen så håller jag absolut med det. Jag kände nog spontant för egen del av för lite resurser till för många. Nej, men precis, för i delbetänkandet så är det just en av få områden där ni lyfter mer pengar är ju per student. Mm. Så. Jag tänkte gå tillbaka till det sen när vi kommer till offentlig sektor. Men en fråga där. Utbildning. Robert Berg, heter jag. Jag tänkte fråga att jag skrev direktiven till kompetenskontoutredningen på 90-talet. Oj. Och vitsen med det var att främja så att säga, kompetensutveckling på arbetsmarknaden och medarbetare överallt och så vidare. Och det behövs ju fortfarande stöd till det och få det fungera. Jag vet inte om det ligger i något uppdrag, men det vore bra kanske att se det, hur det fungerar inom olika sektorer och arbetsutbyte. Har ni en perspektiv på att även döpa det? Livslångt lärande. Min pappa råkade vara maskinreparatör och det ingick självklart. Han fick ju lära sig alla nya maskiner så det ingick i hans jobb att lära sig. Så annars de som står i funktionen och linjen och kunna jobba vidare, hur ska man främja kompetensutvecklingen? Nej, men absolut, det blir väl en viktig del i utbildningskapitlet, tänker jag. Och vi får väl damma av också det gamla förslaget. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vem som utredde det till slut, men det lades ju ett förslag på kompetenskonto. Sen har ju saker hänt och man får ju sätta det i perspektivet av det här omställningsstudiestödet som nu blev resultatet av parternas deal här på marknaden. Behöver det här se annorlunda ut eller är det samma sak och så vidare? Så det går ju inte att ta det rakt av, tror jag inte. Men livslångt lärande, absolut, det är ju en fråga här. Det är inte bara liksom utbildningen innan man kommer ut på arbetsmarknaden utan också under arbetslivet med tanke på den
Den är i grunden dynamiska ekonomi som vi vill ha här. Så att säga. Vi tror ju ändå på att, ja, jag tycker Claes, mycket, ni gjorde bra där på slutet av 80-talet, men bland det bästa är titeln på boken tycker jag. Drivkraft och omvandlingstryck, det är precis det fortfarande handlar om egentligen. Nej, men det var också en fråga som jag hade just kring omställning, att vi har det här omställningsavtalet som ger bra utbildningsmöjligheter för livslångt lärande för de framförallt som jobbar på arbetsplatser med kollektivavtal. Men det finns inte lika bra förutsättningar som inte har det. Ja. Så där kanske samhället har en uppgift framöver. Ja. Men det gäller att få ihop hela systemet också. Liksom. Nej, det är ju en särskild liten fråga här som jag inte vet om vi ska bry oss om överhuvudtaget i det här. Men i Sverige så håller ju partsmodellen på att luckras upp. Liksom, just på grund av att kollektivanslutningen minskar. Och det betyder ju att en del system som finns och som ju liksom kompletterat offentliga inte är tillgängligt för alla. Ja, det är väl kanske mer en fördelningspolitisk fråga än en produktivitetsfråga. Men ja, det kan ju ha med produktiviteten att göra också. Ja, om man kan konkurrera med sämre villkor utan avtal så blir det ju en produktivitetsfråga, möjligtvis. Ja, det kan ju vara där då, ja. Så sen, i den delen. Ja. Ja, men bra. Är det någon mer på utbildning? Ja. Både utbildning och lite god vidare. Ja, utbildning först då. Ja. Ska jag tolka dig och det du säger, du har inte läst första delbetänkandet, men ska jag tolka dig det du säger när det gäller underfinansiering av högskolesektorn som att ni också kommer att lyfta fram andelen tid, lärartid. För om man jämför svenska universitetsländer så får man mindre tid från lärare jämfört med andra europeiska i många avseenden. Det gäller ju lite olika. Men det är bara en fråga om jag ska fråga det så. Sen om jag får gå över till andra frågor. Ja, fortsätt. Tänker ni titta på demografifrågor? Bra fråga. Vad tänkte du? Jag menar för det, vi har ju inte bara vi, men liksom vi också har allt större utmaningar med demografin. Och det är klart att vi kommer få gigantiska bekymmer om vi inte ser, om vi inte lyckas bättre anpassa oss. Antingen till en situation med betydligt färre i yrkesaktiv ålder, färre för det vi behöver ta hand om. Eller om vi liksom på något sätt, ja, kan ändra den utvecklingsbana vi nu är inne på och återgå till den tidigare perioden då vi faktiskt var ett undantag i OECD-världen. Ja, det är absolut. Alltså så här spontant nu med risk för att inte låsa fast kommissionen. Jag tänker att demografin i sig är ju, vi ska nog inte lägga några förslag för att öka nativiteten, tror jag inte i första rum. Men däremot så är det ju en tydlig fond till diskussionen om produktivitet i offentlig sektor förstås. Därför att skattemedlen är begränsade och om vi inte vill höja skatterna mycket så kommer de vara än mer begränsade framöver. Vi har ju andra prioriterade områden som inte kallas välfärd utan mer en nattväktarstat som nu håller på och växer. Och då blir ju trycket på att göra saker och ting smartare, bättre och effektivare inom ramen för framförallt det som region och kommuner gör ganska stort. Så att det är ju en superviktig fråga och det skulle naturligtvis hjälpa med tillväxt allmänt i Sverige. Men tyvärr är det ju så att den tillväxten ger ju bara ett litet tillskott till det som görs i kommuner och regioner. Därför att när tillväxten är hög så ökar också reallönerna hos sjuksköterskor, läkare och vårdbiträden snabbare. Och då äts ju det mesta av den där ökade skatteintäkten upp. Baumål. Ja, det är baumål. Mm. Och den gäller inte till 100%, men den gäller till 75% ungefär. Så. Men om man nu tror att demografi har en betydelse i de här sammanhangen, så funderar jag på varför är det så snabbt att säga att det inte ska fundera på bakgrundsfaktorerna till det? Det kanske var dumt. Jag kanske får ångra mig. Jag tar tillbaka det. Ja. Här kommer ju arbetstidsfrågor in också. Ja, precis. Förkortningsfrågor. Det kommer inte undan. Nej, det lär vi väl förmodligen inte göra. När det gäller den första frågan så tänker jag att kanske Christian, jag uppfattar som att kommissionens förslag var ju att styra mot lite mer liksom resursintensiv utbildning så att säga. Men och man gör det genom de här såparna, vikta om de här såp och hopp eller vad de heter. Men syftet var nog det, att bättre kvalitet på utbildning för de som faktiskt går. Tack för det. Då skiftar jag över spår här, offentlig sektor. Nu vi har tangerat det lite grann med utbildningsspåret och så. Och en del av det är ju precis som vi hörde från SFS här bakom att om nu ersättningen per student har minskat med 30% som den har gjort ungefär enligt SULF. Mm.
har det drivet av produktivitetsavdraget då egentligen, som finns i offentlig sektor, har det varit gynnsamt för produktiviteten i samhällsperspektivet? Hur sorterar man i det? Liksom? Det kanske nej, gynnar... jag tror inte det. Jag är lite inne på det som Claes sa, att det faktiskt är rätt mycket utbildning, antingen konsumtion eller så är det ett sätt att hamna före någon annan i en kö till någonting annat. Det vill säga ett konkurrensmedel. Sen får man ju på köpet också en del kunskaper, men alla de är ju inte värdefulla för det som är vårt uppdrag, nämligen att se hur Sverige kan producera mer på ett effektivare sätt. Så att man har anledning att, det beror på, djävulen sitter i detaljerna här så att säga. Det skulle säkert vara bättre med bättre och färre, men alltså färre studenter med bättre utbildningsresurser, tror jag. Och att i gengäld kanske satsa resurser på till exempel yrkesutbildningarna på gymnasieskolan, där, som ju utbildar folk som det skriks efter. Där vi dock har ett attraktivitetsproblem, så det är inte ungdomarna vill inte dit, så att det är inte så lätt. Men där finns ju en superarbetsmarknad för många av dem. Istället för att skicka ut ytterligare beteendevetare eller ekonomer från högskolan. Liksom. Bara som tänker jag högt, jag vill absolut. Bara undersöka henne. Jag tänker också högt för en litet sidospår i det här. Jag läste ett papper förra veckan som, om man inte mäter utbildning som man brukar göra i termer av utbildningsnivåer, utan man tittar på vad folk faktiskt kan, då blir produktivitetseffekten av TFP mycket mindre. För att det hamnar mycket mer i humankapitalet. Så att om man går sånt som inte kommer från utbildningssystemet menar du, eller? Alltså om man mäter vad man faktiskt kan istället för att mäta vad liksom högsta nivån på din utbildning är, då hamnar mycket mer i humankapitalfaktorn och mycket mindre i TFP. Jaha. Vad är det man mäter då? Ja, det är faktiska kunskaper det man tittar på. Liksom man har ju... De har spelat quizkampen tillsammans. Ja, men jag tänker att det är liksom... Ja. Nej. Så det tycker jag var en spännande ingång, att man går bort från det här med mätandet av utbildningsnivån. Mm. Utan faktiskt titta på vad bidrar du med till i din verksamhet. Det är väl det liksom produktiviteten är. Ja, det är det absolut. Men sen får man sig, var kommer det ifrån då? Så måste man ju veta om man ska få mer av det så att säga. Är det folkbildningen? Eller? Ja, det är nog learning by doing. Ja. Men här finns ju en ännu större i så fall metodfråga. Det är inte bara utbildning utan det är hur man mäter produktivitet i offentlig sektor överhuvudtaget. Där vi ju kör med tumregler idag, som inte är så bra. Kommer ni orka ta i metodfrågan och landa i något nytt sätt att mäta produktivitet generellt i offentlig sektor? Orkar vi det, Christian? Nej, men vi beskriver det i det betänkandet också, de här olika metoderna, att de slår fel. Och vi träffar ju SKR inte minst. Och jag vet, jag tror inte vi kommer inte, alltså det vi har sagt preliminärt i kommissionen från början, att vi inte kommer djupa i metodfrågor och mätfrågor. För då fastnar vi där och kanske inte kommer kunna lösa det. Fast eftersom, men det får vi se. Eftersom din ordförande började med att tala om att det är ett generellt internationellt problem och du vet att det ser nästan likadant ut i de flera västländer, så kan man ju gissa att en del av problemet faktiskt har att göra med mätproblem, digitalisering, tjänstesektor, offentlig sektor och så vidare. Och det vore ju rätt snyggt om ni kunde liksom så här, hälften av problemet är metodproblem. Vi refererar ju till forskning om det. Det är mer att i våra skarpa förslag, vilket ändå är slutsyftet, där kommer vi inte komma fram med nya produktivitetsmätningsmetoder. Det är vi inte riktigt riggad för. Det är i alla fall det som kan vi få en ny utredning. Vi ska träffa dig snart om så kanske vi får lite ja, och när det gäller den frågan, Claes, jag vet inte, nu har jag läst så mycket så jag vet inte om det är betänkandet eller om det är någon annanstans, men den bild som jag uppfattar finns kring detta är väl att mätproblemen är reella och ganska omfattande, men de är inte den enda förklaringen till den. Utan det finns en reell förändring här som beror på något annat. Fråga där. Ja, det är det är bakom för det. Okej. Okay. Jag tänkte ansluta till den här. Simon Wing, Akademikerförbundet SSR. Vi har många medlemmar i den sektorn, så jag kollade extra noga på den delen. Jag tycker, precis som vi innebär, metoddelen i deltänker är väldigt bra. Jag tycker alla problematik kan jag dela. Och men om man ser på er punkt där, administrativ börda i offentlig sektor, det är ingen neutral fråga, utan ni har ju redan antytt svaret i frågan. Och det tror jag nästan alla är rummet överens om. Men lärare ägnar flitigt undervisning. Ja, jag vet det. Liksom. Men sen när man kollar på det betänkandets förslag på lösningar, och det tycker jag är symptomatiskt för alla såna här utredningar, så är det mer mätning.
benchmark. Man ska jämföra kommuner ännu mer. Det ska vara ett nytt råd. Och då har man ju liksom gått helt emot det. Då får man ännu mer mätta, ännu mindre av det. Möta elever eller brukar. Så hur ser ni på det här? Alltså det är hur, du har ju svarat på frågan där redan. Hur kommer vi vidare sen? Nej, men du har en poäng. Så blir det lätt. Och jag tror att vi måste försöka vara så noggranna vi kan där och faktiskt peka på det. Som, man kommer inte att komma ifrån att vi kommer att behöva föreslå saker och ting som kommer att uppfattas som en administrativ börda. För någon ska oftast göra någonting till följd av det man föreslår, annars har det ju noll effekt per definition. Och det är sällan man gillar det. Men däremot så skulle det vara väldigt trevligt om vi kunde bli lite mer konkreta i vad är det som borde tas bort. Jag har ju försökt det här på lite olika ställen, i lite olika sammanhang, och det är inte så himla lätt när man kommer, när det kommer till kritan. Jag var på Arbetsförmedlingen och det var ett eget sorgbarn med administrativ börda. Det var, hela personalen höll på att bryta samman av administrativ börda, och jag startade ett sånt här förenklingskommission där alla fick fritt skicka in förslag. Och det absolut vanligaste förekommande förslaget var ett nytt IT-system, totalt nytt. Och det skulle ju ta 5 år och kosta 1 miljard att göra, så att det var liksom ingen lösning på kort sikt. Och det är väl en del kanske i sjukvården till exempel också av problemet att det, man har byggt upp en massa IT-system som inte pratar med varandra, som inte har samma användarlogik och som läkare och sjuksköterskor måste använda och som tar fruktansvärt mycket tid. Men det löser sig inte över en natt. Liksom. Det är en administrativ börda, men det är inte så här en onödig blankett du ska fylla ut, utan det är en del av den fundamentala arbetsmiljön. Så att några enkla lösningar kanske inte kommer att finnas, utan, men däremot ska vi väl ändå peka på det, tror jag. Så. Att, och försöka vara så konkreta vi kan. Ibland känns det att man kan lägga 1 miljard på AI, det är fluffigt för man har gått på en cool mässa. Men 1 miljard på att då fixa de där grejerna som ju alla ser, det är mycket svårare. Nej, alltså jag håller med. Jag är så här, jag har ett förståelse för den här fackliga kampen mot den usla digitala arbetsmiljön. Och jag tycker att det är ett sorgebarn, måste jag säga, och en pinsamhet för den del av IT-sektorn som jobbar mot kontorister, eller vad man ska kalla det. Vi som jobbar i offentlig sektor och företagens administration, om man då jämför med vi som privatkonsumenter, att man inte har lyckats skapa mer enhetlighet i manövreringslogik, grafiska gränssnitt och så vidare mellan olika leverantörer av system. Alltså då tar jag personalsystem, ekonomisystem, fakturahanteringssystem, diarieföringssystem och alla de verksamhetsspecifika system som de stora aktörerna har för journaler och inom Försäkringskassan, Skatteverket. Allting ser ju olika ut. Och det, medan när du går in i en Apple-app så spelar det ingen roll vad du ska göra. Det är ju, allt är ju lika. Du fattar ju nästan omedelbart hur det funkar. Det här är lite av en sån här dold IT-katastrof som jag inte vet vad man ska göra åt. Det är liksom för sent. Någon skulle behöva ta ett UX-grepp på den här frågan för 30 år sedan när VM-data och romantiet och NATO och de här startades. Ja, förlåt mig. Jag håller med. Jag tycker också att det här är... Jag tar med mig IT-katastrof här. En fråga där bak. Johan Enfalt, jag är utredare på LO. Jag tänkte ansluta till det här med administrativ börda i offentlig sektor. Vi har ju tittat på SKRs egna siffror. Vi kanske inte håller med om att det kanske bara är de här IT-systemen som är problemet, utan vi ser ju att under en 10-årsperiod med en befolkningsökning på 8-9%, vilket är ganska mycket, så har ändå liksom det som SKR själva använder som administrativ personal i kommuner och regioner ökat med storleksordningen 30%. Och vi har naturligtvis ingen uppfattning i vad som är rätt nivå. Det vi kan säga med säkerhet är att vi kan liksom inte fortsätta ha de här kunderna att dra ifrån där i samma takt. Och en slutsats som en hypotes som vi har, en slutsats som vi också har tittat på, när vi tittar på var växer det, så ser vi att det är väldigt mycket inköp av jurister. Och om vi tar den senaste dagarnas liksom, HVB-katastrof i media, så vet alla vad det kommer bli. Ja, det kommer bli fler inköp av jurister som ska titta på att man ska göra bättre upphandlingar och mer kontroll. Och hur ser du på det, relationen administrativ börda i offentlig sektor, offentlig upphandling, Nej, jag vet faktiskt inte hur jag ser på det, men jag tror att du kanske har en poäng och att det är något som är värt att titta på. Jag hade inte riktigt klart för mig att det var mest jurister som hade anställts, men det är ju helt klart så att det inte är administratörer som är en del av administrationen, utan det är några andra resurser.
Det, så mycket har jag förstått. Juristerna gjorde en specialkontroll av SCBs arbetskraftsundersökning vad gäller kommuner. Och där var det just inköp av jurister och i två grupper som okay. väldigt snabbt. Annars brukar man klaga på kommunikatörerna att det växer så mycket. Men jag har inte heller det har jag riktigt klart för mig. Nej. Men det är absolut en fråga. Jag tycker väl, det är ju viktigt därför att det sker ju någon slags utbyte här där man rationaliserar det som faktiskt är administration och lägger över det på de verksamma inom kärnverksamheten överallt, statliga myndigheter, kommuner, region och så vidare. Så vi får sitta själva och göra våra resebokningar och vår tidrapportering och så vidare. Samtidigt som det ändå anställs fler människor på det som är overheaden. Och det måste ju ge sin payback någonstans. Jag vet inte vad det beror på, men det är lite konstigt. Jag håller med om det. Och det borde vi adressera på något sätt. Sen är det ju råd och kommunal självstyrelse i det här landet. Vi kan inte lägga fast en anställningsnomenklatur som vi sen fyller med enskilda tjänster i vår utredning. Tack för det. Det var en fråga där. Ja, du. Jag heter Jan-Erik Novatsky och kommer från Svenska Uppfinnareföreningen. Men jag har även en fot inne på KTH. Och jag har då sett hur originella idéer under mitt liv har rensats ut successivt. Uppfinnarna har rensats ut och akademin förutsätts göra alla uppfinningar. Man har smalnat in det här och till och med gjort det så att uppifrån kommer direktiven att nu ska ni uppfinna saker om vätgas, nu ska ni uppfinna saker om hybrid eller om någonting annat. Och man inskränker all originalitet i det hela. Mm-hmm. Och det här är alltså, tycker jag, om man tittar på ett mått som heter TFK, Total Factor Productivity, så kan man se att den sjunker i hela världen. Och det sammanhänger mycket med detta. Under de senaste 30 åren kan man säga att det här har pågått, detta järngrepp från politiken över, först mot civil uppfinnare och även inom storföretagen har det blivit mycket svårare att komma fram och uppfinna någonting med en originell idé. Allt har liksom rensats ut och den här små fröna som växer, de har försvunnit. Det finns bara stora träd kvar i skogen. Nu blev det monolog. Vad var frågan? Exakta frågan. Frågan är, vad gör man åt detta för att få originaliteten att växa? För att få uppfinnare att växa, för att få forskare att växa, för att få industrin att växa med originalitet? Bra fråga. Vi tar med oss den, tänker jag. Och jag tänker att den är inte helt oviktig heller. Jag gjorde ju en reflektion kring just detta när pandemin skulle hanteras här. För det visade sig då lite retrospektivt att det var en jädra tur vi hade. För det var ju någon galen forskare som hade suttit på 70-talet och forskat kring de här mRNA-vaccinerna i någon korridor utan något större stöd. Och sen var det ju det som vart lösning på hela grejen alltså. Annars hade vi ju aldrig fått fram så bra vacciner så fort som var så anpassningsbara till mutationerna också, om jag har förstått det här. Det här är lite utanför min komfortzon. Men, så att det var ju ett exempel på det där. Originaliteten kan ibland få en explosivt positiv effekt. Alltså värdet av grundforskning egentligen, ja, där vi inte vet var det tar vägen någonstans. Nej, men jag bara motfrågar om man nu får ställa den. Vad är liksom, alltså vad är det som har smalats? Är det i företagen, är det forskningsfinansiärerna? Eller vem är det som har uteslutit alla originella idéer? Eller arbetsledarna i offentlig sektor? Eller, ja, alltså förstår du, vilken del av systemet är det som jag... Det är forskningsfinansiärerna man måste titta på. Okej. Okay. Vart går pengarna? Yes. Okay. Tack. Fråga där. Villa Mellhager från fackförbundet Kommunal. Men jag tänkte också adressera att det är bra att ni nu tar upp den här mätproblematiken i offentlig sektor. Att ni kanske adresserar ett förslag att införa kvalitetsjusterande mätningsinstrument för att få bukt med problem. Men en del som också kan vara kopplat till det här är den höga sjukfrånvaron och den höga personalomsättningen som ser offentlig sektor. Och hur detta då påverkar produktiviteten. Det saknar i deltänkandet. Tack. Notera det, Christian. Ja. Det är absolut en relevant ting. Där bak. Ulrika Röntzi från LO. Men jag vill titta på det här med tillitskriminalitet och välfärdsbrottslighet och vad ni egentligen har tänkt kring det. Du sa också att ni har ett deltänkande om kvasimarknader. Och på LO menar ju vi att det läcker ganska mycket pengar ur offentlig sektor på grund av den marknadisering vi har.
Har ni tankar kring det? Nej, inte annat än vi måste ta tag i frågan och titta på det. Så här. Jag delar också din uppfattning. Jag sitter ju lite mitt i det där. På ESV har vi ett uppdrag att samordna arbetet mot felaktiga utbetalningar. Det rör ju framförallt de individrelaterade ersättningssystemen. Men vi umgås ju med polisen och Försäkringskassan och alla de andra i det här. Och ja, det läcker. Och det har ju börjat läcka mer och mer. Och det blir mer och mer organiserat vad det verkar. Det är inte bara liksom en vanlig småfuskare längre, utan det är storskaliga upplägg. Och det har ju funnits länge inom assistansersättningen till exempel, men det har verkligen spridit sig. Så att det är absolut en fråga som vi behöver adressera i sammanhanget kvasimarknader bland annat. Men den här frågan är större än så, tänker jag, kring kriminalitet och tillit. För det handlar ju liksom mer om vem i ett samhälle, om vi inte har tillit till varandra så fungerar inte samhället utan väldigt mycket regler. Så här. Vi vill inte hamna i den amerikanska modellen med extremt liksom, höga transaktionskostnader för vissa typer av affärer. Det är i det perspektivet jag ser det här med kriminalitet. Inte just att någon blir bestulen på sin egendom kanske, utan vad det gör med liksom, samhällets infrastruktur. Jättebra. Fråga där. Ja, hej, jag heter Jon Tillgård, jag var på Unionen. Du sa i början att arbetsmarknadspolitiken kanske inte var av intresse i bemärkelsen att man skulle höja sysselsättningen. Jag tänker att det finns en koppling till produktivitetsfrågan beroende på hur man ser om situationen där en lågproduktiv grupp som står utanför, inte har jobb helt enkelt, kommer in och får jobb, men är lågproduktiv. Hur höjer eller sänker det produktiviteten? Ja, rent statistiskt sett så sänker det nog produktiviteten, tror jag. Det gör det ju. Det beror på hur man mäter. Ja, men om man mäter som man mäter i nationalräkenskapen, då får du rätta mig om jag fel nu, Christian. Men det borde bli, och det kan ju vara en del av förklaringen till att det har gått lite knackigt för Sverige under de senaste 15 åren. Faktiskt. Vi har ju haft en väldigt positiv sysselsättningsutveckling för marginalgrupper. Delvis kanske beroende på saker och ting som ni inte gillar. Tänker på gigekonomin och sånt där, men också även utöver det, en överraskande positiv utveckling för nyanlända, för människor som av andra skäl står längre från arbetsmarknaden. Så att, vi har uppenbarligen lyckats skapa den typen av jobb som är liksom tillräckligt lågavlönade, om jag får uttrycka det så, för att de grupperna ska komma in. Och det har väl då bidragit, antar jag, till en lägre produktivitetsutveckling i nationalräkenskapen. Men det betyder inte att vi ska motverka eller tycka illa om det, utan det betyder bara att så är det. Liksom. Men vårt syfte med det här, vårt uppdrag är ju inte att titta på sysselsättningen, det är bara det. Så att vi ska inte föreslå fler åtgärder som gör att marginalgrupper kommer in på arbetsmarknaden. Vi ska naturligtvis inte föreslå att man tar bort dem heller för att höja produktiviteten rent statistiskt. Det vore ju jättedumt. Tack för det. Fler frågor? Ingen som har något annat? Johan? Johan, jag tänkte på demografin som vi talade om för en stund sedan. Det kommer ju ställa ett väldigt stort internt omvandlingsbehov inom offentlig sektor. Om man tänker sig skolan framför allt och med lägre barnkullar som ska genom systemet. På vilket sätt tänker ni att man ska på något sätt flytta resurser från de områden som där per capita kommer att annars bli en väldig ökning beroende på att det är färre där? Och samtidigt som det då finns behov som allt bara blir växer bland äldrevård och andra delar som då befinner sig i andra änden av den demografiska skalan. Alltså det är nog utanför vår makt att föreslå mekanismerna för det, för det där ryms ju i princip inom den kommunala självstyrelsen om de ska helt byta ut finansieringssystemet, så att säga. Att vi går bort från skattefinansiering och istället har så här stora blockbidrag till sektorer som fanns en gång i världen. Men däremot så delar jag väl uppfattningen, och jag är lite pessimistisk också till hur det kommer att lösa sig, för historiskt sett så har inte kommunerna varit särskilt bra på att hantera det där. Under 80-talet sjönk ju elevantalen kraftigt och då ökade lärartätheten i nästan samma omfattning. Det finns ju en betydande risk att det blir likadant nu om förskolebarnen minskar i antal. Å andra sidan finns det ju de som tycker att förskolan borde förstärkas, inklusive kommissionen har väl tangerat så att säga den tanken också, att tidiga insatser för de svaga grupperna kan vara en produktivitetsfaktor. Då behövs ju också mer resurser i förskolan. Men det är absolut en utmaning. Jag tror att det är stor risk att det inte löser sig själv. Vi får väl fundera på vad vi kan
göra, för jag tror inte att de flesta verktygen ligger inte på statens bord här. Man kan ha riktade statsbidrag, men det kommer bara påverka på marginalen, tror jag. Sen är jag fortfarande lite funderad kring det här med födelsetalen, hur det ser ut. Alltså det, nativitet är ju, kan ju mätas på lite olika sätt, men det bästa sättet att mäta det på är ju det som kallas fullbordad fruktsamhet. Mm. När man tittar på hur många barn har de kvinnor fött som har fullbordat sin fertila period. Och senast jag tittade på sådana siffror, då hade de varit extremt stabila. Sen jättelång tid tillbaka. Och det betyder att all fluktuation i nativiteten har antingen att göra med årskullarnas storlek eller med tidsförskjutningar av barnafödan. Så att man, och för det mesta då att man väljer att föda barn senare. Så jag skulle vilja se det där först. Ja. Innan, det här kanske är ytterligare en tidsförflyttning av barnafödan som sker nu. Det var faktiskt det var poängen i en krönika som Gunnar Wetterberg skrev för någon månad sedan. Som gammal. Ja, jag har jobbat med Gunnar en gång i världen. Det var väl under den tiden som vi tangerade de här frågorna. Precis. Så att det är svårt, dumt att titta på ett år när det handlar om att vara fruktsam i 25-30 år. Vad det nu är. Två frågor där borta. Ja. Annars kom det buske från Kommunal. Jag har en fråga. Hur använder ni andra produkter som har redan producerats till exempel? Förra regeringen gjorde väldigt smart. De hade ett samverkansprogram. Det var väldigt många olika områden, bland annat kompetensförsörjning. Och då satt vi och brainstormade och skrev fram massor med förslag. Parter, professorer, hela akademin, näringslivet och har presenterat dem, skickat in dem till Vinnova som sedan har gallrat. Men det finns massor med förslag och väldigt mycket kunskap samlad inom väldigt många olika delar. Som, alltså de var ju jätteduktiga på att använda oss, för vi betalade ju med vår arbetstid till att skicka in till regeringen. Men hur har de hanterat? För nu har jag märkt att det kommer statliga utredningar som är precis samma frågor som jag har suttit i en arbetsgrupp och diskuterat och lämnat fram förslag kring. Så hur återanvänder ni det som faktiskt vi har suttit tillsammans? Alltså de är jättebra, massor med olika idéer. Hur återanvänder ni det? Apropå vad produktivitet är det? Du tänker på produktiviteten i utredningsväsendet, ja. Yes. Ja, den måste man också värna. Nej, men jag vet inte just vad era förslag innehöll eller var de finns, men min utgångspunkt är att vi ska stjäla så mycket vi kan av det som andra har gjort om det är bra. Men vi måste ha kapacitet att ta ställning till om det är bra. Det blir liksom vår uppgift. Vi kommer på ytterst få områden att ha kapacitet att utforma lite mer detaljerade förslag från grunden, utan det handlar mer om att peka färdriktningar och kanske då plocka in sånt som andra har föreslagit som lösning. Men vi måste ut bottna i att vi tror. Ja. Christian Skånberg, jag först berömmer för att du är så frispråkig. Det blir bra produktivitet i diskussionen. Ja. Sen, jag får försöka. Du har vatten där. Klimatanpassningsåtgärder som vi gör kan ju påverka hur illa det slår eller inte. Så det är ju liksom en sak som långsiktigt kan påverka produktiviteten som Sverige går över. Det är det ena. Det andra är, och vi har varit inne på det, det finns ju saker som så att säga inte riktigt syns i nationalräkenskapernas mått här och nu, men vi vet att det påverkar naturkapital eller humankapital eller socialt kapital. Kan vara åt bägge hållen, men som biter oss eller främjar oss framöver. Några kommentarer på det? Men du höll på mig för 35 år sedan, vet jag. Ja, det är riktigt. Just det. Du också då. Nej, men jag tror så här. Ja, när man tittar på klimatfrågan, vad vi kan göra, så tror jag att det är klimatanpassningsfrågan som är den intressanta ur vårt perspektiv. För själva klimatpåverkan har ju Sverige exakt noll effekt på, skulle jag säga. Om man avrundar, vilket man bör göra. Däremot, klimatanpassningen, det är ju 100% Sverige i princip. Alltså, det är vad vi gör här som kommer att avgöra hur det slår på fabriker, näringsställen och annan verksamhet. Så att den är ju jätteviktig. Vad var din andra fråga nu? Det här med saker som... Ja, ett vidgat kapitalbegrepp, ja. Gruppen som har kommit in på arbetsmarknaden, alternativet är att de inte är där. Och det slår ju antagligen både på humankapitalet långsiktigt och framförallt på det sociala kapitalet, som du sa kunde vara kostsamt i andra änden. Ja. Nej, men det skrivs redan lite grann där, tror jag, Christian, i betänkandet, att vi måste erkänna att produktivitetsbegreppet som det är formulerat i nationalräkenskaperna har vissa brister. Men jag tror inte vi kommer att... Och det är både naturkapital som inte fångas upp.
Jag tycker man kan prata om socialt kapital faktiskt. Det är också ett kapital som finns och som inte mäts och fångas upp. Så att när vi mäter produktivitet så mäter vi någon slags liksom förändring i avkastningen på en begränsad del av kapitalstocken här. Och det ska vi förstås beskriva, men vi kommer inte att ändra definitionerna och försöka mäta något annat och lägga förslag som syftar till att åtgärda något annat. För vi tolkar regeringens direktiv som att det är det snävare begreppet det handlar om. Och där tänker jag nog inte göra revolution mot dem. Klockan är 20:30. Jag har en sista fråga som jag själv tänkte ställa. Och det är bara, i delbetänkandet så säger ni att det finanspolitiska ramverket ska vara stramt, försiktigt. Vi ska inte röra det. Samtidigt har vi en långtidsutredning som har sagt att ja, men vi kanske under en tid måste göra det. Var befinner du dig där? Nej, jag velar fortfarande lite. Okej. Okay. Men jag uppfattar det som nyansskillnad mellan LO och kommissionen. Det är ju någon halv procentenhet eller procentenhet till finansiellt sparande. LO var ju inte så radikal. Det finns ju andra som är mer radikala. Så att vi tar inte ställning till nivån. Nej. Det finns en parlamentarisk kommitté som tittar på absolut. Det. Men jag är ju i grunden inne på samma linje som kommissionen redan har. Alltså ett ramverk är nog jättebra att ha. Hur man ska målsätta de olika ingående parametrarna, det får man fundera noggrant på. Jag är ju för den förändring och liksom nyansering som gjordes för några år sedan då, när man börjar flytta fokus lite till skuldmålet eller skuldankaret istället för det löpande. För att det är trots allt syftet med det finanspolitiska ramverket är att säkerställa att vi har en statsskuld som är rimligt. Och har en rimlig utveckling. Och nu har den ju faktiskt sjunkit ganska kraftigt som andel av BNP under en längre tid. Och då bör man ju stanna upp. Så att man ska nog omvärdera de finanspolitiska målen i det ljuset, tänker jag, i första hand. Behåll ramverket, kanske skruva på några knappar i det systemet. Ja. Stort tack för det, Claes. Jättesnällt att du tog dig tid. En applåd till dig. Nu avslutar vi.